Hej och välkommen till Hela Sverige Grillar! Vi befinner oss i Malmö, det är episod 4 tror jag av Hela Sverige Grillar. Vi kommer hem till 4 personer som får ställa sig vid grillen och göra en valfri rätt. Sen ska vi då försöka hitta en vinnare i det avsnittet och se vem som är bäst på att grilla lite mat här i Malmö. Jag vet att jag sa i förra avsnittet att jag skulle gå till Karlstad, men nu råkar jag bara vara här i Skåne, i Malmö och ska vara här typ en vecka. Så jag tänker att vi passar på att filma en sån här Hela Sverige Grillar här. Men glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Glöm inte att likea den här videon heller och kommentera vilken stad jag ska till. Inte nästa kommande avsnitt för då kommer jag då till Karlstad, men avsnittet efter det. Kommentera! Nu sätter vi igång! Hej då! Jag ska hem till kille som heter Max Dahl här då. Och det ryktas om att det ska bli lite asiatiska vibes här på grillen. Jävligt intressant, jag tror han bor här inne så jag tänker. Häng med, häng. Jag tror vi kommer fram till Max nu, jag tror han bor där. I alla fall, shh, shh, shh. Tjena, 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 tjena. Hur är läget? Ja, men det är bra tycker jag. Det är fint, det är fint. Hur är läget med dig då? Det är fint, det är fint. Ja, jo, men... Vad är det för väder? Jag vet inte. Det är bara för att du kommer liksom. Så... Nej, vet du vad? Vädret brukar alltid vara bra dit jag drar. Ja. Där jag är där i solen, men tyvärr nej, men inte. Alltså, igår var det jävligt bra väder. Jag hade min kompis här så gjorde vi det vi ska göra nu. Ja. Så jag testade liksom så här så att det blir bra liksom. Ja. Och då var det så jävla bra väder. Bara snälla, hoppas det blir bra väder imorgon. Nej, nu ska vi spara regna. Ja. Så här lägger till. Ja. Jamie Oliver och en Weber. Jag bryr mig inte om grillmärket längre. Jag har lagt det där på hyllan. Hur kommer det sig? Är den här grillen nice? Berätta jag lite. Har inte den blekaste aning, för jag brukar inte grilla. Aha, vad brukar du göra då? Jag brukar steka. I stekpan. Teflon? Ja, wok. What? Eller såspanna. Okay, eller, ja. Det är lite vad som liksom. Jag gillar att laga mat. Så, ja. Alltså jag grillar ju också, men... Ja, ja, nej, men jag förstår. Det är inte min grej, det är inte som du som grillar varje dag. Liksom. Nej, nej, nej. Fast det tror ju folk att det gör, men det gör jag faktiskt inte. Men skitkul. Så här, det du skrev, du skulle ju bjuda på något jäkligt udda idag. Måste jag ändå säga. Ja. Så det ska bli väldigt intressant. Och det kommer ske här då, eller? Ja, alltså udda och udda, det är ju fortfarande normal maträtt. Det är bara liksom udda, eller så här, lite annorlunda från det du brukar få. Jag tänker, ja. Du har fått mycket kött och potatis liksom. Ja. Så jag tänker, ja men... Tänjer på gränserna lite, går lite utanför det. Ja. Så det ska vara en pokeball-aktig grej faktiskt. Oh, det där gillar jag. Beef teriyaki, fast grill-style liksom. Så det är... Riktigt nice. Hoppas du gillar det liksom. Ja. Ser liksom. Ja, men absolut. Mm. Men vi gör så här att jag lämnar över showen till dig. Jag går in och sätter mig i soffa och pillar mig i naveln och så dyker jag upp. Jag har biljardbord där inne. Nej! Jag ska hålla på med det. Ja, det ska jag. Jag går och spelar lite biljard. Lite roligare än pilla naveln. Ja, jag går och spelar lite biljard. Men lycka till hörru! Tack så mycket. Ja. Tjena, tjena. Jag heter Max och jag bor i det här huset bakom mig då. Jag bor i en liten by som heter Klågrupp som ligger i Skåne. Idag ska jag bjuda Samuel på något lite extra. Jag ska nämligen bjuda honom på en pokeball. Det vi gör nu är att vi ska göra några drinkar. Jag simpar lite för Sampe. Tänker ge lite pluspoäng om den är god. Han ska ju tyvärr köra då så kanske det blir sådär mycket han dricker. Men just det, så den viktigaste ingrediensen är ju min Malibu här. Så tar vi en skvätt sån här. Och det är inte så mycket för smaken, det är mer för färgen liksom, så man får lite trevligare smak eller färg. Kör på rikligt med sån här. Den är mest skum för att bli sampes, för den ser festligast ut. Så vi tar in den först. Så här, får jag bjuda på den? Jaha, ja. Smaka på. Vad har vi här då? Jo, det vi har det här är någon ananasjuice, Sprite och Malibu. Oh. Så jag hoppas inte det är något som du är allergisk mot. Liksom. Nej, nej, nej. Åh, oh, jävligt god. Tycker och fy fan, ja. Ja, du tycker det. Ja, men det är kul att höra, liksom. Värmer. Vad tror du Kasper har tyckt om den här? Ja, det är det som är grejen, för han känns ju lite så här petig och kräsen som ja, när ni gör era drinkar. Så här är det. Kasper är en hobby-bartender, så han kan inte tycka och tänka sig vad mycket jag har kommit fram till. Men den här var riktigt jävla schysst, skulle du veta. Det är bra, det är bra. Ja. Här ska vi göra på en Pokémon-boll. Det kan bli riktigt nice. Jag älskar Pokémon-bollar. Jag brukar ju vanligtvis beställa med lax och sådär. Han ska göra någonting med entrecôte. Det kan bli riktigt bra det. Så vi får väl se helt enkelt om man vet vad han gör vid grillen. Vet inte liksom hur mycket som kommer ske på grillen. Men så länge något typ av moment är där, i alla fall köttet, då är jag nöjd. Så nu så är det dags för riset här. Så då häller vi riset. Och så brukar han en liten skvätt olivolja.
nej förlåt, rapsolja, inte olivolja. Och det hjälper då liksom med att se till att riset inte klibbar ihop. För när man gör en pokeboll, så som jag ska göra, så vill man ha att varje riskorn är för sig liksom det är separerat. Så ska vi låta det stå och koka i, eller sjuda, i 12 minuter. Det här är produkterna då som jag ska använda då när jag gör min pokeboll. Så till att börja med då, så har vi kött här. Det här är någon trevlig entrecôte-bit då som har legat och marinerat i, men det är närmare 24 timmar liksom. Någon gång igår kväll liksom så la jag ner den här då. Och det är liksom teriyaki-marinad som jag gjort. Så det är så här beef teriyaki fast vi marinerar köttet. Sen så slänger vi det på grillen. Förhoppningsvis väldigt, väldigt gott. För jag tror att Sampe kommer gilla det, han gillar ju kött. Och vem gillar inte asiatisk mat liksom, så här asiatisk twist på det hela. Sen så har vi lite sojabönor här. Vi har lite salladslök tror jag det heter på svenska. Ingefära, picklad rödlök, väldigt gott. Det här hemmagjord chili mayo, ser ut så här. Och sen så ska vi ha lite sesamfrön och så här. Han har inte fått något liknande utifrån vad jag har sett. Jag har kollat en del på hans avsnitt. Jag har kollat att många har gett kött, många har gett goda grejer, liksom vanligt här grill. Jag känner att han kanske är lite trött på kött och potatis liksom. Så nu har jag verkligen ansträngt mig för att, fan, ska ge något lite extra. Även om jag också gillar kött och potatis. Så jag tror pokeball kommer gå hem. Jag tror han gillar det, jag tror det är hans grej liksom. Jag kanske inte vet om det än, men jag tror det är hans grej. Så då är riset klart här. Som vi kan se här, allt vatten är borta. Man går ner här i botten. Ja, det ser bra ut. Så då rör man bara om lite så här. Ta den här påsen. Och så beger vi oss mot grillen. Här är grillen då, stått på ett tag. Den är varm som fan, så det är bra. Det är så det ska vara. Kolla flamman här. Och vi kan ju då stänga av de här på sidan. För de behövs inte. Det är bara i mitten vi ska hålla på. Så. Och sen så höjer vi värmen på den. Smäller vi på den så. Oh, hör ni det ljudet? Det är bra. Så stänger vi locket här. Låter den götta sig. Kan lämna den här så. Så går vi in och fixar såsen. Tar vi ut marinaden här. Men det ska inte vara mycket värme. Sätter den på tvåan. Låter den bara stå där. Så sköter den i princip sig själv. Tar vi bara en snabb liten whisky för att se konsistensen. Ja, men det ser bra ut. Då går vi ut och håller på med köttet igen. Jag känner redan doften här. Vi lyfter på locket. Den här köttbiten ser jag direkt är större än de tidigare jag har testat med. Så, och vi vill ju inte... Jo, men man börjar redan se lite så här. Så om vi sänker lite, har den någonstans mitt emellan istället. Och så sänger vi igen. Låter vi den götta sig lite. Vill ju inte bränna ytan liksom. Det är gott med bra stekyta, men man vill inte ha bränd yta. Det är skillnad liksom. Tar ni tips till. Oh ja, men det ser rätt bra ut. Så nu vänder vi på den. Sätter vi timern igen. På ytterligare 3 minuter. Här luktar lite teriyaki va? Det luktar riktigt bra. Riktigt bra luktar det. En touch av teriyaki och någon så här, någon typ av glaze på den. Frågan om det är dubbelglazat eller inte, jag tror inte det. Singelglaze va? Det ser riktigt bra ut, riktigt bra ut. Just det. Ja. Har han daskat köttet där? Nej. Ja, men det ser trevligt ut. Vi slänger upp den här på. Nu låter vi den vila. Jag är ju gammal biljardare för er som inte hänger med här i bilden. Så jag kan ju det här va. Som handen i handsken. Nu har jag fått ner lite olika färger kanske, eller? Nej. Nej, jo då har jag. Det är en halv år sedan. En halv? Ja, men det ska jag fortsätta då? Ja, jag kör till det. Ja, men det är lugnt. Det är lugnt, ja, men där är vi. Det luktar jäkligt gott nu, men jag tror jag börjar förstå vad det är som är på gen. Och så här, det här är frukost med. Frukost, lunch, brunch, whatever man vill kalla det liksom. Så jag är otroligt taggad på det, det blir nog bra. Så testar vi och så hoppas vi att det är bra. Ja, ska vi se här. Nu ska vi börja bygga vår pokeball. Riset jag använder är jasminris, så det blir ju lite klibbigt. Och det är meningen, men... Man vill ändå försöka få bort mycket av stärkelsen i början genom att tvätta riset så att det inte blir för mycket liksom. Och sen försökte jag blada med olivoljan för att fördela liksom riskornen. Så brukar man dela ut lite så typ. Lite så. Sojabönor tar vi rikligt. De har ju lite besk smak som
kan vara bra för att jämna ut sötman från rödlöken och ingefäran. Vi har hetta i chilimajon. Vi har lite sälta i köttet och som sås, så det borde liksom bidra bra med varandra, liksom så här, det gifter sig bra. Rödlök är ju så fruktansvärt gott, eller inlagd rödlök mer specifikt. Så fin färg också att jag lägger på. Så någonting, väldigt trevlig färg. Finns inte så mycket som har den färgen liksom, och det passar så bra med den här maträtten. Då tar vi lite ingefära här. Så någonting, lägger vi det här vid sidan av, som så. Då tar vi lite sån här. Så det ovanpå så. Man vill ha mycket sås. Och sen så ska vi på något sätt försöka få det att se lite trevligt ut med chilimajon här ovanpå. Lägger det som ett streck så. Lägger till streck här typ så. Så vi går ut och bjuder det till Sampe liksom. Upplägget blev bra, den såg snygg ut, det blev som jag liksom hade föreställt mig. Ja, förhoppningarna är höga liksom, jag tror han kommer gilla det. Jaha! Här har vi check. Okej! Okay. Får jag presentera min pokeball? Ja men verkligen, absolut, kör på! Så det vi har här är sojabönor, picklad rödlök, hemmagjord liksom. Ja. Hemmagjord chilimajo, entrecote. Och ingefära, inlagd ingefära. Ja. Och sen så har jag marinaden som köttet har legat i, har jag låtit sjuda liksom. Vattnet var avdunstad liksom. Lite tjock, för lite mer så här sirap liknande konsistens har jag hällt på det liksom. Får gärna blanda ut det med riset liksom, så att riset får liksom lite moist. Mm. Alltså jag tycker den bästa delen är den picklade rödlöken tillsammans, för den ger liksom en syra och sötma som den annars inte riktigt får liksom. Nej, ja, men jag hör det. Jag fattar exakt vad du menar. Mm. Det var... Alltså det här är ju något helt annorlunda än vad folk brukar bjuda på. Alltså verkligen. Nej, men jag tänkte att jag skulle vara tvungen att fånga din uppmärksamhet också, ja, när jag skrev till dig. Så då måste man erbjuda något lite extra. Så det gjorde du verkligen, kan jag säga. Men det här var otroligt trevligt. Men brukar du göra sådana här? Eller vad är din liksom go-to-rätt när du ställer dig? När jag bestämmer mig för att käka, jag gymmar ju mycket så här och det har varit deff ett tag nu liksom. Mm. Så min go-to är vanligtvis egg fried rice. Mm. Och den har jag ju liksom lyckats rätt bra med. Men sen så brukar jag också göra den här. För det är också ett tips till alla er som kollar och till dig. Mm. Att man kan göra beef teriyaki fast med nötkött, alltså nötfärs. Alltså färs. Ja. Och det blir ju jättegott. Ja. För det är ju samma sås och det är liksom samma liksom kraft i allt. Men då behöver man ju bara köttfärsen och ris och bara käka med det liksom. Behöver inte ge en pokeball. Det är riktigt smart och riktigt smidigt. Det sparar det bara, det är som köttfärs, det är som när du gör liksom tacofärs eller något sånt. Ja, men exakt. Du bara sparar din burk, tar is, slänger ihop det, värmer i mikron liksom. Väldigt gott, väldigt bra. Men du har inte käkat något sånt här under, eller hur? Det där? Mm. Nej, alltså jag hade kunnat käka, men jag, i så fall hade jag skippat chili mayo. För det men riset är väl också lite kalorier? Klibbriset liksom, tänker jag. Ja, alltså, det är det riset vi brukar ha. Ja. Det, är liksom, det är det riset eller inget. Och jag tycker ändå det är bättre än potatis eller pasta liksom, så då blir det det. Alltså riktigt jäkla bra var det. Okay. Alltså riktigt gott ska verkligen veta. Allt smakar mycket, det var en skön, en perfekt skön liksom sting. Mm. Alltså hetta. Ja. Riktigt, riktigt nice. Men jag hörde att du testade det igår och du var inte riktigt nöjd med köttet, vad hände där? Jag var lite slarvig. Det var där, jag och min kompis skulle käka liksom. Så då sa jag att det skulle räcka till alla, så vi bara... Så jag var lite trött, vi lagade mat rätt sent, det blev typ klockan 8-9 eller någonting, så orkade inte vänta liksom. Delade upp köttet, bam, slängde på det, körde. Och det blev, alltså det blev fortfarande gott liksom, men man vill ju presentera det bästa av det bästa till dig liksom. Så då, jag gjorde inte så bra jobb med att skära bort fett och senor helt enkelt. Ja, okej, fattar. Men jag ansträngde mig lite mer nu, för nu är det bara du som skulle käka. Så ja. Kunde jag liksom välja lite mer vilka köttbitar jag ville liksom ha på liksom. Den här ska man vara nöjd med, riktigt bra. Det är, och jag gillar återigen att folk vågar göra någonting eget och nytt och unikt än vad kanske de flesta skulle gjort. Mm. De flesta kanske skulle bjuda på potatis, oxfilé eller entrecote och någon sås eller grönsaker till det. Och det är en nice tallrik också. Men det är en klassisk liksom grilltallrik som alltid går hem. Det är kul att gå lite utanför boxen och bara köra något helt annat. Jag tycker det är super nice. Så det här är bra. Tack så fan för det. Jag ska avnjuta det. Och sen så får vi se vidare lite om ett resultat liksom. Absolut. Tack så fan. Tack så mycket för att du ville käka med mig. Nej, inga problem. Jag får bli äta upp där. Ja.
Ja, men nu efter jag sett honom käka så känner jag att alltså, han sa ju mycket bra grejer, men samtidigt så är det så här att han säger mycket bra grejer ofta, och sen så när man kommer bakom scenen liksom, så här, när han kommer gå här iväg sen liksom, då får man höra lite kritik liksom, och det hoppas jag, all rätt liksom, jag vill ha kritik, annars blir det inte bättre. Men vi får se liksom, men jag tror han gillar det, han verkar ändå liksom som att det var genuint, det var bra, det var nytt, det var fräscht liksom, det var... Så det är bra. Ja, det var ju riktigt jäkla gott. Jag ska väl säga det. Det var väldigt trevligt. Vi har lagt upp det och så vidare. Det såg fint ut visuellt och så vidare. Jag vet ju liksom inte vad som är en bra Pokémon-boll. Det är skillnad, alltså tänk er själva att du har käkat en burgare i hela ditt liv. Och sen kommer någon annan och ger dig en burgare. Och då är det så här, aha, okej. Är den här bättre eller sämre? Jag vet inte, vad är en bra Pokémon-boll? Jag har ingen aning. Så bra koll har jag inte. Som sagt, jag brukar bara käka lax Pokémon-bollar. Så, I don't know bro. Men det var jävligt gott. Det jag kan känna att jag... Okej, hade varit lite mer mat i skålen eller tallriken så hade jag blivit glad. Men nu var det inte det vi var ute efter. Inte mängden utan hur det smakar. Det smakar jävligt bra. Kanske lite för mycket soja. Jag hade kanske gärna velat ha lite mer kött. Känner jag väl också. Men nu är jag bara petig och letar fel om man ska vara så. Annars otroligt gott. Jättefina smaker. Såg snyggt ut visuellt. Man checkar ju lite med ögat. Det vi snackade om tidigare. Men jag är nöjd. Duktig grabb. Han verkar veta vad han gör. Ja du min herre. Ja. Det var en otrolig upplevelse jag fick där i skålen. Mm. Det var riktigt bra. Hur kände du själv? Är vi nöjda? Hade du kunnat gjort någonting bättre? Har du testat själv? Vad känner du? Ja, nej men det blev bra. Mm. Jag blev nöjd med köttet. Det fick så här ganska perfekt medium rare liksom, skulle ja. Jag ändå vilja säga. Upplägget blev bra. Det såg snyggt ut. Riset blev bra. Såsen blev bra. Allting blev bra. Du är nöjd med andra ord. Precis. Så liksom, ja men jag är nöjd med min prestation. Sen ja. Om det finns någon annan som kanske presterar bättre än mig, det är en annan sak liksom. Men jag tror ändå att det här var i princip där så bra jag hade kunnat prestera med just den här måltiden och liksom, jag är nöjd liksom. Du gjorde jävligt bra. Du är ju först ut, jag ska ju till tre till sen också, så vi får se hur det går helt enkelt. Om det blir en winner chicken dinner här i Malmö helt enkelt. Det är inflation och så vidare nu, vi har gått ner lite i produktion här nu, vi har inga myggor som vi ser idag och så vidare. Och priserna idag sitter kanske inte är så bra som det brukar vara, men jag ska se om jag hittar någonting här bak som vi kan ge liksom. Som tack för kaffet liksom. Alltså jag hörde att du gillade Nocco. Ja. Ah. Ja. Nej men det finns vissa som är goda men ja. Det är så här. Jag gillar du Caribbean eller mango? Alltså jag vill ge dig någonting, så här ligger till. Mango i så fall. Mango i så fall, så här. Om du är bäst i det avsnittet, då kommer jag lösa en leverans med nice jäkla grejer. Vi snackar protein. En gift från mig och Nocco liksom. Så väldigt mycket. Ja. Jag får ju dricka den tvångsrikan annars. Vad fan är det här? Det låter inget bra. Den är bra. Du. Men tack så jättemycket. Stort tack för att jag fick komma hit. Tack för att du ville komma hit. Ja. Det är kul att träffas liksom. Ja. Så hörs vi av om du är the best one liksom. Ja. King. Nu ska vi då hem till en kille som heter Bastian. Och här ryktas det om fin utsikt och fint kött. Det låter ju trevligt. Vi ska till Västra Hamnen. Så drar vi dit. Hallå! Tjena, hur är läget? Det är bra, själv också. Jo, det är fint. Välkommen till Malmö. Tack som fan, jag klappar in. Ja, klart, kom. Jävla vad fint det var här alltså. Ja, tack så mycket. Det är morsan och fastas läget. Ja, riktigt jävla nice alltså. Fick låna den då. Det ligger ju någonting här i ugnen. Ja. Vad händer här inne då? Jag har skickat in bakad potatis där faktiskt. Vad är det som flyger runt där? Det är sånt skydd när det droppar och... Okej. Så det är potatis som flyger runt här? Ja, jag fick köra in lite tidigare, så det var färdig tid. Fan vad nice. Sen tänkte bara någon god drink här kanske. Det där har blivit en grej som typ folk har börjat med nu. Ja, jag såg det också. De har varit tidigare, han innan där precis. Mm. Det var ju drink där också. Jaha. Så jag får börja betygsätta. Är du lite lurig nu då? Nej, absolut inte. Så jag får börja betygsätta drinken också. Ja, precis. Det är kul. Men ska vi ut och kolla? Ja, men det gör vi tycker jag. Tjena gänget. Hallå. Jävlar vad nice. Ja, det är nice. Ja. Men det här känner jag igen från videon alltså. Ja, precis. Ja, kan man bicepcurl lite där också. Sånt ja, exakt. Jag ställer fram den och bakom mig. Ja, det är så. 4 kilo känner jag. 4 kg, det här är ju... Det här är ju, fan... Får lite pump. Grillen? Ja. Vad vill vi jobba med här då? En Weber. Ja, men det ser jag. Det här är ju rätt schysst att du kör en sån här platta på den här racken. Ja. Jag har ju lärt mig ett trick när man kör med de här på gasol. Det är att man tar bort gallret och så lägger de på själva brännaren. Ja. Då blir
alltså hettan flyger upp mycket snabbare liksom. Så det får jag göra det nu kanske. Ja, men du gör precis som du vill alltså. Jag ska inte säga eller tycka för mycket, utan nu ska du showen i din. Nu ska du göra din grej liksom. Ja, men jag går in och blandar en GT till dig. Ja, du ska in och blanda en GT. Okej, okay, liten hint av vad du ska göra. Ja det är kött. Angustkött. Ja. Så det är fint kött. Nice. Bakad potatis med typ smör, rått smör. Ja, den ska jag lägga till. Tack så mycket. Kör hårt. Kör vi. Tjena. Bastian heter jag, bor i Malmö. Idag ska jag grilla till Sampe. Och jag hoppas att han kommer att tycka om det. Kör vi nu då. Fan vad gött till Sampe här. Jag tänkte en GT. Och ja, får spetsa Sampes drink lite extra. Detta glas på Sampes. Ska vi se. Ja, en sån typ. Så, lite lime, sen pressar vi lite och så. Svåra är det inte. Gött. Ska vi ha den? Ja. Här har vi då en GT. Ja, en gin med, jag har nog smak. Alltså så här, vi skulle ju nästan haft Kasper här nu. Ja, så hade han kunnat bedöma den här. Ja, precis. Men så kan jag säga Kasper att jag är den nya domaren här nu. Så nu kör vi. Perfekt när solen kommer också. Ja, nej, den är fin. Den är riktigt fin. Ja. Det är den. Vi alla är inget gillar GT, så det här var riktigt. Men jag ska smutta på. Ja. Nu är vi hemma hos Bastian här då, och han... ja, men alltså, det känns bra. Det känns bra, absolut. Vet inte riktigt vart solen är. Dit jag kommer, tar mig någonstans, brukar ju solen skina. Men tyvärr vill den inte vara med mig idag. Vi ska inte snacka om vädret idag. Hur som helst, det är skitnice. Kommer ut där till ett jättetrevligt gäng och blir bjuden med en trevlig dryck och så vidare. Så det blir bra. Sen hur maträttet kommer bli, det har jag absolut ingen aning om. Men det är skitsamma. Det är nice häng där ute ändå. Yes, så nu tänkte jag börja förbereda salladen lite här. Tänkte grilla majsen. Så där är majsen. Sen kör vi zucchini. Tänkte lite sådana här vanliga skivor. Sen kör vi på lite olja. Ska vi se så potatisen går bra här inne också. Ja, lite till. Lite kärna, så den får vi in ett tag till. Så, tänk att vi lägger på allting här. Gör lite färg. På med auberginen också. Så något. Nu börjar det kännas färdigt här, redo. Lägger vi över det här. Yes, ser vi potatisen här nu. Jo, men nu börjar det likna något. Tänk att vi låter dem vara där inne. Bara njuta lite och fortfarande hålla värmen uppe. Så gör vi klart salladen så länge. Ger man en riktigt bra sallad så tror jag att han faktiskt övervärderar. Sen tror jag det är lite så, du vet, det här med gymmet och sånt. Det kommer därifrån. Egentligen gillar han sallad. Men han ska börja spela lite på det, tror jag. Så jag tänkte att vi köper ner det här i byttan. Sen tänkte jag att vi tar zucchini. Bara delar lite så här lätt och grovt. Så, sen tänkte jag att vi kör i lite lime. Sen lite salladslök tänkte jag också köpa i. För den gillar inte lök liksom. Så kör vi lite salladslök. Sen ska vi bli lite rucola. Nu snackar vi kaninmat på riktigt. Men Sampe, det behöver det också faktiskt. Så jag tänkte faktiskt att vi går in med lite olivolja till här. Lite salt. Peppar tänkte jag också. Sen fetaost och toppa med parmesan. Men jag tänker att vi väntar med det till köttet är färdigt så inte den smälter i salladen. Kör upp potatisen så länge. Låt den stå där och vila lite. Så går vi ut och kör igång köttet. Ska vi se nu om vi kan få till lite magi med köttet. Så Sampe blir nöjd. Han är en jävel på det här med kött ju. Men jag tror faktiskt att jag ska lyckas. Oj. Här har vi en rejäl kossa. Ja men titta här alltså. Det här måste vi nästan dokumentera va. Okej, nu är det ju, vi vill ha ljudeffekten. Ja, precis. Jag har ju hört många gånger på din YouTube hur det ska låta. Ja, men exakt. Jag hoppas vi uppnår den nu så. Oh! Där har vi den. Så jag får lite salt. That's the sound we want, som Joppa hade sagt. Men vad är det för något här då? Det är angus på ja. Benbit. Ja.
som har hängt i 30 månader. 30 månader? Ja, så det är... What? Det är faktiskt riktigt fint kött. Det här är ju otroligt. Ja, alltså. Så vi får hoppas att du gillar det. Ja, det luktar helt sinnessjukt alltså. Sen tänker att vi kör lite smör, örter och vitlök. Ja just det, men det här har man ju sett. Så ska man ju skiffla på det på själva köttbiten, låta den marinera. Ja, så vi öser köttet så tar vi in alla smaker i det. Precis. Hur vill du ha det här köttet då? Ska det vara lite medium eller? Ja, lite åt röda hållet. Lite åt röda hållet? Ja, medium rare. Medium rare, ja. Alltså, jag tycker också det är jättenice. Men när jag var en kiddo, då var det well done. Ja, alltid. Ja, alltid. Gärna lite bränt nästan också. Ja, precis. Men det, man har växt upp lite med åren och insett att det är ju... Det finns ju smak i köttet också. Ja, precis. Som försvinner om det blir lite för bränt. Tänk, liksom. Nu har vi så fint kött så vill jag inte steka igenom det helt. För nej, nej. Då försvinner mycket smaker. Ja, men verkligen. Ja, men gör din gryt då. Ja, så något. Kör vi av den. Tänk att vi lägger över det här. Och så låter vi det vila lite. Medan vi förbereder det andra. Tänk att vi kör färdigt salladen och lägger i fetaosten. Bockknäcker i den lite så lätt. Som ändå får lite stora bitar med. Jag menar, det här kan ju inte Sampe ogilla i alla fall. Ost, majs, rucola. Måste gå hem. Sen kör vi lite chili också. Så något. Sen lite mer salt kände jag behövdes. Nu tänkte jag att vi börjar lägga upp. Så vi börjar med potatisen. Och så gör vi ett vanligt kryss i den. Och så öppnar vi upp den lite. Kan vi gojsa ner lite här också. Så kör vi på den på tallriken. Sen har jag gjort ett hemmagjort smör med lite parmesan i örter och vitlök. Så jag tänker att vi får igen parmesansmaken som vi ska ha på salladen sen. Sen köper vi på salladen. Jag tänker att vi måste få med lite av allt. Så att jag nu blir nöjd. Jag känner att det är en god sallad. För han är ju jäkligt svår på den, det planet. Men... samtidigt idag ska jag övertyga dig, jag lovar. Sen tänker jag att vi hyvar på lite parmesan här då. På salladen. Ganska mycket. För parmesan är gott. Kör lite på potatisen också. Sen får vi också att köttet då är bra nu i mitten. Men tror han gillar det fast det är lite rött. Men jag tänker att vi bara skär av benbiten här som vi har. Slicer upp det lite så här tunt och fint igen. Så något. Tar vi av det värsta fettet här för det tror jag inte han tycker om. Sen lägger vi upp det på tallriken. Sen tänkte jag att vi ska köra på lite chimichurri också. Så lägger vi på det lite på köttet. Så är vi redo för servering. Så nu får jag hoppas att han tycker det är gott. Då kör vi nu här. Serverar vi Sampe och köttet blir jäkligt bra trots allt. Och chimichurren på det kommer jag sitt. Sen potatisen, den ser jävligt bra ut. Och salladen, den kommer gå hem, jag vet redan. Där har vi han. Tjena. Tjena. Okej. Okay. Får vi hoppas det smakar. Det ser helt sinnessjukt ut. Okej, okay, men berätta lite. Vad är det vi har framför oss här då? Först har vi ju en sallad. Och jag vet inte gillar sallad ju, men... Jag tror faktiskt att jag kommer gilla den. Okej, okay. Och vad är det i den här salladen? För det är lite ost och grejer, säger jag. Ja, det är grillad majs och grillad zucchini. Sen är det fetaost, rucola och lite parmesan på. Och sen är det lite chili, bara lite. Den var riktigt bra. Jag får en hint. Men det är så här, sallad kan man göra nice. Grönsaker, förlåt. Men många tillfällen känner jag att, vad fan gör det där? Men det här förstår jag ändå grejen. Ja. Du har gjort någonting mer liksom. Sen tanken är att du ska käka liksom allting ihop. Ja, köttet, salladen och potatisen. Köttet, är vi nöjda med det? Du gick ut med en gång till såg jag. Ja, det blev lite rött först. Nu är det fint. Nu blir det jäkligt bra. Ja. Så det gick att rädda det. Fast jag inte trodde det först. Jävlar! Sen har jag på lite chimichurri också. Ja, men det gillar jag. Med lite chili och... Ja. Mycket smak i köttet alltså. Det känner man. Ja. Det är mycket smak, ja. Det är pepprat och saltat rejält känner jag. Ja. Och det gillar man ju när det är det. Ja.
Okej, okay, potatisen då? Ja, det är en bakpotatis som jag körde i ugnen. Ja. Sen körde jag på lite smör. Okej, okay, nu ska vi försöka fånga allt. Ja. Nu tappar jag bara grejer. Vänta, så gör vi. Du får äta gris lite. Ja, men det blir lite gris, va? Det får bli så. Wow, ja. Jävligt bra. Alltså riktigt jävla bra. God. Riktigt, riktigt nice. Är det här go-to-rätten eller? Nej, pasta sa du. Pasta brukar faktiskt vara go-to. Vodka-pasta först och främst. Vodka-pasta. Det är, ja. Jag käkar det typ två gånger. Det är ju riktigt trevligt. Sen kommer alltså kött och sådär. Är det stort intresse för kött eller är det bara... Ja, alltså jag tycker om kött. Men jag bor ju själv i alltså, en annan lägenhet. Mm. Så jag har bara en liten balkong. Mm. Så det är ingen grill faktiskt. Ja, det är så. Ingen grill. Nej, sen blir det rätt lite kött. Ja, jag fattar. Det är, ja, man vill ju helst grilla köttet. Ja, men sen när man är ute och äter och sånt så det blir det mycket kött. Alltså allt var riktigt jäkla bra om man säger det. Och det som är roligt här nu, du har inte lagt på någon speciell sås liksom. Förstår du vad jag menar? Nej, jag var hur tänkte du där? Ja, jag var lite vanligt i kvalet. Mm. Om man skulle lägga på någon bea eller något sånt. Men sen kände jag att det var lite tråkigt faktiskt. Vet du vad, det behövs inte. Nej. Ibland behövs det faktiskt inte. Alltså köttet är saftigt. Exakt. Och potatisen, damm, smöret och... Ja, nej men verkligen. Ibland kan ju ben och sådär ta över för mycket. Ja, liksom. Exakt. Det låter ju sjukt att säga, men alltså den här salladen, eller alltså grönsakerna och det här tyckte jag var jättetrevligt. Ja, härligt. Det kanske är fall ost och sådär, men det, ja, det var riktigt nice. Det är majs också, det gillar alla nästan. Ja, så, jag trycker i med det här. Mm. Och så snackar vi lite mer sen. Ja, det men i det stora hela, riktigt jäkla gott. Det ska ni veta, ni som kollar. Det var grymt. Ja, men jag tror ändå salladen, den lyckades jag övertyga han med. Han sa att han tyckte den var bra. Potatisen kunde jag gjort lite roligare kanske. Den blev lite torr inne i. Köttet verkade också gå hem. Overall tror jag faktiskt att han tyckte om det. Nej, men det var ju trevligt. Det var ju riktigt jäkla gott alltså. Det var det ju verkligen. Det var, som jag sa där, han tänkte ju lägga på en sås tydligen. Fick jag höra efterhand där. Och det var jävligt att han inte gjorde. För ibland behöver man inte ha sås till sin kött och potatis och så vidare. För att det är så mycket pass smaker i köttet och du vet, potäterna och salladen och fetosen och allt med det. Ändå, jag tyckte han gjorde ett väldigt bra jobb. Det smakade väldigt, väldigt bra. Någonting som han hade kunnat bättre och saknat, jag vet inte. Alltså... Nej, alltså smakmässigt så var det. Allt smakade otroligt mycket. Det var starka smaker i maträtten liksom. Det är väl bara att jag kanske hade velat haft lite mer kött till min bicep. Men det är liksom, det är någonting jag tycker bara. Men alltså, det har smaken hade inte blivit bättre om man hade haft mer kött, förstår jag menar. Så i sin helhet, ja, jag vet inte riktigt så här. Ingen aning. Det var bra. Det var fan bra. Det var, ja, du nickar också. Ja, det var bra. Vi skakar hand på det va? Vi skakar hand på det. Hej ho, let's go! Ja, men här står vi här nu då. Nu har jag käkat upp på maten. Ja. Och det ligger i min kagge och vibrerar. Vad tänker vi då? Är vi nöjda med resultatet? Ja, och så men helheten tyckte jag ändå blev bra. Jag tyckte faktiskt allt smakade liksom otroligt mycket. Alltså såhär, köttet smakar mycket, potatisen smakar mycket, alltså salladen, allt smakade jävligt mycket. Mm. Så det skulle fan ha cred för. För det är ofta man gör någonting och bara, ja, det smakar inte mycket liksom. Nej, så det gjorde du bra. Sen lägger till, jag ska ha två personer till. Ja. Du är nummer två jag drar till. Yes. Så två till. Så jag vågar inte säga för mycket än, men du var jävligt duktig. Så jag får tacka som fan för ett trevligt besök. Tack själv. Så jag har dryck till dig att ge. Ja. I bilen. Ja. Jag tänker jag springer och hämtar det. Ja. Så kommer jag tillbaka. Ja. Men så länge säger vi tack och hej. Nu ska vi hämta en kille som heter Gabriel. Fun fact, jag träffade faktiskt på honom utanför Donken häromdagen där. Men jag vet inte om det är bara han ska laga mat eller om det är han och hans kompani liksom som ska göra det. Det är egentligen inte tillåtet, man ska ju köra ensam helst. Men jag tänker att vi kan väl... Gör en, se lite mellan fingrarna då. Vi får se. Hur som helst, då är vi till Gabbe och kolla vad han har bjudit på. Jävla kåka va? Nu går vi och knackar på. Tror jag kommer rätt. God dag. Tjena. Melvin. Tjena. Hej. Tjena gänget. Tjena. Tjena. Det är de tre musketörerna här alltså. Ja, precis. Ja, ni är likadana klädda allihopa. Ja. Vi matchar lite. Ja, är det någon partaj på G då eller är det bara, fick ni feeling eller vad hände? Vi fick feeling. Det är lite feeling. Ni fick feeling. Vi köpte dem i Kroatien alla tre så vi bara... Två veckor sedan. Mm. Okej, men nice. Ja, men jag klampar in då. Ja, välkommen. Okej då boys. Ja. Yeah. Det är vilket jävla kök. Det är ju stort som fan här alltså. Vem är det som bor här? Det är jag. Det är du som bor här? Det här kommer bli lite annorlunda jämfört mot de andra där till. Jag brukar säga att det är bara en person som ska göra allting liksom. Man får egentligen inte vara ett lag, men det är undantag här. De tre musketörerna här, ni ska lösa någonting tillsammans. Det ska bli jätteintressant. Och se vad ni löser. Vart är vi någonstans förresten till alla som undrar? Vi är i Ring. Ja. Ja, utanför Vellinge. Okej.
Det är det, alltså är det, det är mellan Höllviken och Vellinge? Det är, ja, ja, det är typ exakt. 5 minuter till Vellinge, 5 minuter till Höllviken. Ja, liksom. Mitt emellan. Fan vad trevligt. Kan vi gå ut och kolla vad, för jag antar att ni ska göra lite grejer ute? Ja, ja. Kan låta grejer på. Ja, han är ju... Melvin. Tjena Melvin. Tjena grabbar. Ja. Hur lägger med det då? Ja. Vad fan, vad har hänt? Arbetsskada. Är det så? Ja. Oh shit, det ser ju inte bra ut. Nej, men nu är det bättre. Är det bättre nu? Ja, fan. Ja. Jag har precis läggat in en månad på sjukhus. Ja, fy fan. Ja, det kommer inte gå. Oh, jävlar, det var inte kul att det. Nej, fan. Hur länge till ska jag göra det? Jag sitter roligt till 3 månader. Oh. Och innan detta funkar ett år. Ja, ah, jäklar. Mm. Det vågar man fråga vad som hände? Ja, men jag jobbar på i Hylje, bygger en skola där. Ja. Så, ja. De satte inte på mig sele. Nej. Så jag trillade igenom taket. Nej. 5 meter ner och spräckte foten och bröt handleden och men bara lite annat smått och gott. Men det var ju sjukt, alltså bara att du avledde liksom. Det är ju... Ja, jag hade hjälp på mig och sånt och den spräckte så ja. Vilken jävla chock, bara kliver ut och ser det här liksom. Ja, ja. Men det ja, ja. Jag är glad ändå. Ja, men ja, det förstår jag. Ja, ja jäklar. Ja, men det är skönt att du har kommit ut och får vara ute nu. Ja, det är jävligt tillbaka. Ja, men verkligen. All right, kommer grabbarna fixa det då? Ja, fan. Ja. De är duktiga. Ja, men det får vi får se, vi får se. Vad är det här? Fire Plus? Den är galen. Alltså, vänta, vi snackar 1, 2, 3, 4, 5, 6 brännare. Ta äran upp och kolla. Nej, men vad fan är det här? Men skojar du? Är det en cig då? En, det är 2! Vad fan? Nej, vi tar in. Det luktar dött lik här. Det är, ja, okej. Okay. Nej, men vänta. Ska vi ta det sen? Kolla, ja. Kolla in den här. Jag ska inte fritera lite också, lite på mig. Ja du, jag vet inte, den där såg ju lite fräsch ut, men den där har ju varit med liksom... Det sägs att den var med alltså, på liksom, Kalla kriget. Ja. Det ser ut som såhär Ammos grill från 64 liksom. Aldrig bytt ut. Ja, men alltså, kolla här, var det hänger ner grejer och så vidare. Ja, alltså, det är sjukast. Det ser helt av... Om ni ska ha någonting på den här grillen, då kommer inte jag käka. Nej. Det kan jag säga rakt av. Men det är riktiga grillen. Ja, men nu rullar vi hit. Alltså vilken jävla uteplats. Jag antar att det är här polarna liksom hänger, alltså ja. På sommaren. Mm. Mycket poolbad, mycket softa. Ja. Du behöver inte hålla för, jag ser nere i högra hörnet där liksom. Hur kommer det sig att liksom allt är så jävla fett här? Alltså allt är riktigt jävla nice. Men det är en landbandgrill. Vad hände där liksom? Det var faktiskt mamma som köpte till pappa, men han blev lite besviken. Farsan blev besviken? Ja. Nej, men jag förstår. Men vad vet jag, det där kanske är någon sån här special edition som är helt sjuk. Nej, det tror jag inte. Nej. Men det går ju att grilla på eller? Ja, men låt mig då spana in på den här rackaren lite. Ja du, behövs ju rensa så här va? Det är ju bättre än att grillen i alla fall. Ja, just det. Ja, men det är det. Absolut. Fire plus. Lite spindelnätet här. Ja, just det. Ja. Nej, men vet du vad? Det här ni kommer köra. Ja. Det är sjukt. Men vet du vad? Det är helt okej. Jag lovar, du kommer gilla det. Jag kommer gilla det. Ja. Du har möjligen aldrig käkat något. Så. Ja, det är så pass. Ja, för det är det som är lite grejen också här. Nu utan att säga för mycket här, men vad kommer ni tre bjuda på idag? Det är... Så drar det lite... Iberikogris med Baufans och sen lite grönsaker och lite smarriga saker till det. Det är chans i det då. Ja. Mm. Ja, kör hårt. Lycka till allihopa. Så ligger jag med solar. Mm. Så fucking kör vi. Tja, jag heter Oskar. Melvin. Jag heter Gabbe. Idag ska vi bjuda Sampe på lite Baufans. Vi har förberett lite här med ungefär picklad gurka och sen så har vi då morots också picklade ungefär picklad grejsemojs med lite vitlök och sen har det inte jag som gjort den, det är Gabbe, han har gjort picklad rödlök hemma. Vi ska som sagt göra baobans, sen ska vi köra en chili mayo med helmans och kimchi och lite lemon. Man kokar då vatten och sen så sätter man denna över och så lägger man baobansen här i och låter dem ångan koka baobansen i typ 10 minuter. Jag ska då göra såsen och då tar man 1 deciliter majonnäs. Sen ska vi även ha lite någon asiatisk salsa av något slag.
Vi ska ha en tesked, två ungefär av den. Så det är bara att skjutsa rätt ner i skålen. Även i såsen ska man ha lite lime. En halv lime. Vi skär upp den och pressar i. Och nu är såsen klar. Ja, men vi har kommit till ett skönt gäng här, verkar det som. De tre musketörerna. Och det verkar lite som att det är inte Piff och Puff. Jo, men Piff och Puff och en tredje. Jag vet inte vem den tredje ska vara. Och det är lite så här... Fan grabbar, hur ska det gå? Det kommer bli lite kaos i köket. Och det är nog en skön vibe. Det påminner lite om när jag och Joppe kör. Så vi får se vad de gör. Jag är bara mest intresserad av hur köttet kommer bli. För det har de ju snackat väldigt mycket om. Vi får se. Jag är inget tors på detta. Men jag bara varnar alla på. Så kockarna aktar jag nu liksom. Så. Ska du eller jag krydda mangon? Ja, det kan du göra. Allt hänger på Gabbe, känner jag, där vid grillen. Ja, jag håller med. Glazen är ju extremt god, må jag säga. Det är väl vårt liksom hemliga vapen, så att säga. I helvete, kuttar man upp en mango. Man kan ju ta bort på allt, så att säga. Men jag lovar, Sampe kommer, han kommer älska detta. Alltså nu kommer säkert alla i kommentarerna sitta där och skrika på mig. Och i helvete håller han på med. Kan han inte ens skära en mango. Men ja, det får vara så här. Antar jag att allt det gröna ska bort. Jag får ju se vad grabbarna har lyckats med. Lyckat och lyckat, det vet jag fan alltså. Det är den mango. Skalningsarbetet. Ja, man vet, man får ju fixa lite så här. Mm. Nej, men avokaden har ändå löst, det är ganska fint. Det allt gäller på hälften. Det är inget tjuvtittande här alltså. Nej, förlåt. Allt gäller ju för dig. Men nu. Men ni har inte gjort såsen än. Jo, den är gjord. Den står i kylen. Den står i kylen, det gör den. Jo, men det borde ändå gå hem om jag kan sätta köpet. Det ljuger inte nu, hoppas jag. Vad sa du? Det ljuger inte. Har du inte smakat på den själv? Har du smakat? Nej, jag får inte ta. Nej, men det var god. Ja, men det blir bra. Ja, men det blir nog bra, det tror jag. Alltså, vi är inte jättebra på att skära och grönsaker och sånt. Men jag tyckte ändå vi kommer att lösa detta bra. Ja, vi får väl köra på nu och se vad som händer. Ja, men alltså när jag kom in där i köket. Alltså det såg ju rent åt helvete ut sagt. De blandade ihop mango och avokado. De kunde inte skära för 5 öre. Men ja, vi får hoppas på det bästa helt enkelt. Alltså, är det en kärna i den här? Ja, det är kärna. Det är kärna. Är det kärna? Det är kärna. Just en mango. Ja, men kör så här. Här var ju för fan ingen kärna. Nej, men det här blir skitbra. Så det ska ju ändå ätas på. Så. Då har vi lite mangobitar här då. Tar lite tid. Det är bara att skära ihop det så. Det får vara lite sådana små bitar för det ska ju som sagt in i brödet sen. Så ja, då har vi avokadon. Vi har mango. Städa kanske? Nej, skit i det. Salladslök, det kan vi ju börja skära upp. Alltså vi kör mest lite så här. Bra kockar använder inte recept, så att det är lite så vi kör på. Vilket en jävla tid där inne, jag vet inte riktigt vad de håller på med. Det är, har man skört upp en mango i en halvtimme. Och ja, jag vet inte riktigt. De är 3 pers. Tekniskt sett så borde ju, det borde gå 3 gånger snabbare, kan jag tycka. Men ja, jag vet inte, jag ska inte klaga. Jag ligger jävligt bra här. Här har vi då Iberico, grisen. Kan ni se här, ligger i en fin marinad. Väldigt god. Så här ser filén ut. Eller ja, bitarna om man ska säga. Så ska slängas på grillen sen. Och som man ser så finns det ganska mycket fett. Det är ganska fettig köttbit om man säger så, med mycket inspekt fett. Så det kommer bli väldigt god, saftig, med god smak från marinaden. Då har vi grillen här då. Tyvärr ingen Weber vi grillar på idag. Det är en landman, men det behöver inte. Den funkar då. Grillar man i alla fall. Alla ett enda. Skitbra. Så låter den komma upp i temperatur, så sen slänger vi på köttet. Sen sätter på vatten också så det kokar så vi kan ånga bröden. Så de vet du, fluffar till sig och blir lite större. Och så tror jag det blir jävligt bra faktiskt. Det är på 150, vi kan låta det komma upp till 200-250. Så vi får lite hetta. Vi får fin stekyta på köttet. Men sen också låta den ligga lite så vi får behålla saften. Och ja, men den blir god och mör och allt möjligt. Det där ljudet, det är ett gott tecken kan jag säga. Så det låter bra, det låter bra.
ska vi låta dem lira några minuter på varje sida. Inte för länge, vi får inte låta detta köttet bli torrt. Då tar bara sen termometer sen och ser efter det, vilken innetemperatur vi ligger på. Så borde det bli bra. Så bara väntar vi nog. Låter det göra sin grej. Det luktar så jävla gott alltså. Det är, ja, som sagt, kaggen skriker nu. Det är frukost, det är lunch, det är brunch, det är allt möjligt. Jag vill bara ha mat nu. Det är nästan... Så här ligger till, jag känner lukten. Doften. Där bortifrån. Okej. Okay. Jag förstår. Ta lite sneak peek. Ja. Absolut. Absolut. Mm. Ser du okej ut den då? Ja. Det luktar ju jävligt gott. Om det smakar så som det luktar, då är vi hemma. Ja, men då är man hemma. Ja. Så vi får bara hoppas på att jag nailar det. Ja, nej, men verkligen. Det ska gå. Det ska inte vara något. Det ska gå. Du är ju grillmästaren. Mm. Så får vi se om den här löser jobbet. Skulle vart den blev. Aj, vad varm det var. Mm. Ja, men det fixar ni. Den är klar. Ser fin ut. Så låter vi denna ligga lite till. Den är lite tjockare. Och nu brinner lite. Fan, det har stått ett tag nu. Hur går det egentligen? Det tar sin tid. Ja. Luktar bra. Det gör det. Mm. Jag tror att det smakar lika bra också. Ja, det är ju det som är melodin, va? Har vi kollat graderna på den här så att jag inte blir magsjuk? Yep. Ja. Och vi, har du daskat köttet? Du kan göra det nu om du vill. Jag har inte gjort det, men... Såja! Så. Sen är det bara att smaka över detta här och så ska det koga där inne. Ja, det här ser strålande ut, alltså, det måste jag säga. Ja, men vi ska se sen, jag ska lägga upp det lite fint också. Ja, den ser ju otroligt fin ut. Ja, det ser otroligt fin ut. För er som undrar så, och tänker att gris, ja, det ska ju liksom vara helt så. Men det här iberikus ska vara lite rosa. Det ska vara lite rosa, som ni ser, kolla. Otroligt mör. Oh, den är så fin, den är vacker. Otroligt mör, man ser lite pyttelite gyllenrosa. Den är väldigt fin, saftig. Fabransen färdiga, kör vi på det då. Kommer denna marinaden då att tillföra otroligt mycket smak. Det ska nog gå hem. Jag var lite osäker på grillningen innan, men ja, men det ska funka. Det är jag nöjd med resultatet. Det ska se bra ut. Vi får se sen hur denna är dock. Den är lite tjockare. Det kan vara ha lite sämre innetemperatur och ha lite mindre tillag, om man säger så. Men den biten är jag jävligt nöjd med. En sak, det är gott när det är grisigt, men det ska ju se snyggt ut också. Man äter ju också lite mörgat, och inte bara munnen. Jag vet inte, jag måste ta en taste. Det var jävligt bra. Mm. Det här ska fan få mig sånt. Ja, alltså det här var riktigt. Mm. Det här blev riktigt bra. Ja, men alltså jag tyckte det gick bra faktiskt. Först när jag grillade köttet. Jag var lite osäker på innetemperaturen och hur länge jag skulle grilla det. Jag har aldrig smakat heller så jag vet inte riktigt hur det ska smaka. Men jag tyckte det blev jävligt bra faktiskt. Köttet blev saftigt, det blev gott. Marinaden gjorde sitt så det blev... Jag är väldigt nöjd faktiskt. Det gick bra. Ja, men då ska vi smaka upp. Ska vi alla köra var sen eller? Då kör vi väl lite kött här i mitten. Det är sådana lite fina slice där. Så kan vi köra på lite mango. Så jag tänker att vi kör på lite sån. Lite salladslök. Och så kanske sås. Lite sås smakar vi på här. Jag vet inte riktigt hur mycket sås han vill ha här, men jag får hoppas att det blir bra. Man vill ju liksom ändå inte ta över smaken från glazen och köttet, utan alla smaker ska ju sätta sig ordentligt i munnen liksom. Det ska ju vara jämnt och fint. Ska jag också köra en bun till Sampe? Jag tänker att två bitar kött räcker. Jag tänker ha ganska mycket... Kör lite morot, avokado kanske. Sånt lite smörigt. Ja, jag tar en annan variant. Vi kör lite olika den här gången. Han får testa lite så. Ta en av varje. Mm. Så vi liksom, ja, vi gör lite olika så han får känna på liksom alla olika smaker och alla aromer liksom. Plus du, han snålar inte med sås, ska jag säga. Ja, han får ju känna smaken av såsen, tänker jag. Mm. Sen så dessa morötterna kan vi även slänga på. Ska jag tror de är goda. Jag har aldrig smakat dem, men jag tror de är goda. Ta även lite mango. Jag tar även på lite picklad rödlök. Vet du vad, jag har faktiskt också på lite mynta nu här efteråt. Och den min bun färdig. Ska jag lägga upp det sista då? Det vet ju inte vad Oskar hade på sin. Men jag tänker mig väl, ja. Vi slänger på lite kött. Vad tänker jag nu då? Jo, men jag tänker jag vill ha min egna picklad rödlök. Ja, den blev väldigt bra kan jag säga. Smaken igår och sen i morse. Jävligt god. Inte för mycket. Det ska inte ta all smak. Kan vi ta en av de finare slices nu? Inte för mycket avokado heller. Det
lätt att det tar över smaken. Kör lite sås på det. Inte för mycket dock. Vi kan ta några salladslökar. Slänga på. Det här ser ju väldigt veganskt restaurangaktigt ut, men det kommer inte smak. Det är viktigt att visa köttet liksom. Det är inte så det där räcker liksom. Inte för mycket grann. Så det här blir skitbra. Ja, så kör vi. Kan vi gå ut med den här sommaren? Jag tror Samuel kommer tycka om det väldigt mycket. Jag tror han kommer gilla faktiskt. Men det är bara jag och Oskars förtjänst. Nej. Jag, Okej. Jag är så jävla hungrig alltså. Mm. Är det tre olika vi har framför oss? Det är det. Ja. Det är faktiskt. Vi har fixat lite ingredienser. Ja. Och så har vi gjort varsin och lagt ihop det. Vilken är vems då? Den är min. Okej. Okay. Den är min. Trilla så lite. Och den är... Ja. Den är min. Längst ut till vänster. Tror ni, alltså så här, vilken tror ni är bäst? Jag kommer pilla bort bladet här, men det var snyggt. Det är min såklart som är bäst. Det är din såklart, okej. Okay. Alltså min trilla så lite, men... Jag får hoppas det smakar. Ja, bra. Var bra? Riktigt bra sätt. Okay. Ja, gud ja. Det är ju riktigt bra det. Det här brödet, eller vad kallar man det för ens? Ja, baobans. Baobans. Asiatisk baobans liksom. Exakt. Men är det ett bröd? Alltså det är ju... Eller bara... vad är det liksom? Jag vet inte. Jag tror det är typ... Ja, jag vet. Brödaktigt i alla fall. Ja. Som man ångrar i alla fall. Ja, det ska jag börja göra. Den var riktigt nice. Vad har den där som inte är den första där? Jag kan ju säga vad jag hade på min då. Jag körde, ja men bara köttet. Ja. Hemmapicklad rödlök. Jag tror det var 2 eller 3 skivor avokado. Just det. Sen sås och bara lite salladslökar och lite små bitar mynta som lite garnityr. Mm. Ser lite fint ut. Så det är ganska simpel ändå. Och den här? Ja, kött, såsen, den hade jag... Det är något mer här känner jag. Ja, det hade den picklade gurkan. Jag hade mango, hade jag. Mm, hade du mango. Och sen så hade jag väl lite mynta och sån... Salladslök. Exakt. Det är som att käka godis. Alltså verkligen. Det är ju helt otroligt alltså. Ja, de är ju lätta att klämma. Ja, men verkligen. Man kan käka 20 sådana alltså. Jag borde göra en sån här kärlek så många sådana kan jag äta. Ja. Här har vi morot också. Det hade vi inte på måndags, var det du? Ja, jag slängde på någon morot. Mm. Det är ingefära picklad morot. Ja. Det är intressant. Med lite vitlök också. Köttet är ju otroligt. Det är helt sjukt. Mm. Var kommer det ifrån? Det kommer från... Iberico-ön. Vi skulle ju först köra på granngårdens lamrax. Men sen så ändrade vi den idén och tänkte att då kanske vi hade tagit lite mitt vatten av huvuden. Liksom där. Men ja, detta kommer från köttbutiken i Höllviken. Så. Så det är ett väldigt fint kött liksom. Ja, mycket insprängt fett och det är gott saftigt. Och sen den marinaden också tillför jättemycket smak. Ja, det är otroligt grabbar, det är otroligt. Det sägs ju att det ska vara till och med bättre nyx för det. Alltså. Många säger det. Ja, men det kan jag tänka mig. Det här var, det gjorde ni jävligt bra. Jag är inte proffs på sån här buns, så jag vet inte riktigt vad som är bra liksom. Lite som när jag käkade den här pokeballen igår. Mm. Alltså, hade jag fått in det här på en restaurang så hade jag blivit jävligt nöjd. Det ska, ja, men absolut. Men då känns det ändå ganska lika. Men jag tycker lika. Alltså det hade kunnat bli mycket värre. Ja. Oss tre i ett kök, det är ja. Faktiskt. Ja, men jag känner att det var lika faktiskt. Hur gick det på hemkunskapen i plugget då? Jag hade väl ändå, jag var ändå bra på det. Ja. Faktiskt. Jag minns vi gjorde början och gjorde entrecote också på hemkunskapen. Ja. Så det, ja. Jag stekte mest pannkakor faktiskt. Pannkakor? Ja, det var ju klassiken. Ja. Hörde jag tackar som fan för riktigt god mat. Det här flög in som fan. Det gjorde det verkligen. Vi har ju mycket mer kött och mycket mer... Det finns mer? Ja, det finns absolut mer. Finns det mer. Jag kanske tar en till. Ja, men då eller kan två. Vi... Ja. Ja. Så jag är förvånad att... Ja, jag med. Att han gillar det. Mm. Eller jag är inte för att han gillar, men jag får att det blev så pass bra. Jag tycker det blev... Jag är nöjd med resultatet. Jag är väldigt nöjd faktiskt. Ja. Och det är jävligt kul att han tyckte om det också. Köttet, första gången jag grillade, det blev också väldigt bra tycker jag. Smakade på lite innan vi serverade och det blev jävligt bra kan jag säga. Ja men nu har herrarna serverat mig maträtten här och otroligt gott, alltså verkligen. Hur man hade kunnat gjort det bättre, vad jag hade kanske gjort är att skivat upp köttet i små bitar istället för att nu blir det så här, tar en tugga och får en köttbit, då slinker hela med. Och vad som finns kvar då, det är lite grönsaker och sås och det där brödet, vilket blir ganska mojsigt och gojsigt att bara käka upp det. Men det är så här det ska serveras, för jag har fått det här på restaurang och man får det liknande där också. Så de gjorde inget fel såset, men... Jag vet inte, alltså det smakade väldigt mycket, det såg väldigt fint ut, alltså det var
det var gott och det var kul att man fick tre olika buns liksom, så att inte det var tre likadana. Så det var, jag tyckte de skötte det bra, tog tid bara kanske, men det är med all rätt liksom. Det, sen är de ju tre pers, det får man inte glömma bort heller liksom. Vanligtvis ställer de hem till folk, då är det en person som gör allting här. Men jag tyckte de gjorde det bra, rolig show och ja, men jag är nöjd, mätt och belåten. Ja, här står vi. Nu är vi klara. Hur känner vi oss? Är vi nöjda? Hade vi kunnat någonting bättre eller? Alltså, jag känner att jag är jävligt nöjd med hur vi fick till det. Ja, jag är nöjd faktiskt. Ja, något vi hade kunnat göra bättre var nog mangon där. Mangon? Ja, mangon. Ja. Var det du som skötte mangon? Ja, det var han. Det var han. För du stod med den i en halvtimme. Ja. Typ. Ja, men jag fattar inte om det var kärna i mangon eller inte. Var det då? Inte. Ja, det är bara kärna i mangon. Ja, det är kärna i mangon. Ja, men då har vi lärt oss något nytt idag. Ja, det har vi faktiskt gjort. Om man bortser från alla misstag så är jag nöjd. Ja. Jag är nöjd som fan faktiskt. Det var faktiskt jävligt nice att hänga här och få lite tans och gå lite och käka. Så jag tyckte ni gjorde det här jävligt bra allihopa. Så jag vill bara tacka extremt mycket för att jag fick komma hit. Ja, men det är klart. Så vi kör en handskakning varvet runt här nu. Och jag ska ju till en, du får också här. Jag ska ju till en sista person efter det här. Sen någonstans måste jag lägga en bedömning i mitt huvud vem som varit bäst i avsnittet. Så jag får väl höra av mig hur det går helt enkelt. Mm. Ja, men ja. Om ni är bäst då kommer jag med lite gåvor. Oh. Men ja. Är vi bäst så ska jag med mycket av det. Okej. Ja. Jag tror ni klarar det. Ja, jag litar på er. Ja. Ja, det är skönt. Ja, vi får väl se. Mm. Grymt då. Ja, jättekul. Grymt. Ja, mina vänner. Nu har det blivit dags att dra till en kille som heter Julius. Och här har han skrivit att han kommer bjuda på köttspett. Och det låter inte jättelockande, om jag ska vara helt ärlig. Men vi drar dit, mot Julius. Häng med. Ja, men då har vi den. Hallå då. Tjena, tjena. Vilken jävla grill här, va? Ja, läget? Det är bra, själv. Jo för fan, det är fint. Fina fisken. Yes. Du, det spöregn nu för ett tag sedan. Jag vet, vi hade jäkligt tur med vädret. Ja. Och nu skiner solen. Nu skiner solen, nu grillen framme. Ja, och fucking kör vi alltså. Yes. Alltså jag måste ju bara fråga om det här. Mm. Det här är så jävla ballt alltså. Mm. Hur, är det här du grillar när du kör eller vad? Ja, det är den här. Ja. Det är, vi kör old stuff liksom. Old stuff. Kolgrill. Och gallor, det är allt som behövs. Om man vill justera värme lite här, då har man ju två alternativ att se. Precis, exakt. Så den där, ja. Ja, exakt. Ja. Men okej, okay. Så det som ligger framme här, jag ser direkt, det är två spett här. Mm. Två rejäla spett. Mm. Det var det du skrev, du skulle bjuda på. Exakt. Och det... Det är typ turkiska grillspett. Mm. Och sen så till det kommer jag grilla det här brödet lite. Lite grillade grönsaker. Mm. Jag har hört att du inte gillar jättestark mat. Nej men alltså, en liten touch av hetta. Okay. Ja. Mm. Men det ska inte vara så att du bara behöver dricka vatten. Nej. Okay, det kommer det inte vara. Och sen är det då att jag hackar upp det här brödet. Sen så häller jag över en tomatsås. Grillspetten på, grönsakerna på sidan. Sen är det en vitlökskräm på toppen. Och sen läggs det brynt smör ovanpå. Fy fan, det här låter ju gott som helst. Mm. Men du, alltså matlagen, du kör sånt liksom, eller? Ja, jag har det lite som en hobby faktiskt. Jag tycker det är jävligt kul. Ja. Det är ju alla från början börjar laga pasta och sådär. Sen har det liksom gått vidare, så nu tycker man det är kul att nästan göra allting. Ja, men det är så jävla nice, för i det här avsnittet, du är den sista dag till. Alla har gjort något så här unikt och eget, och det är verkligen så här olika grejer verkligen. Mm. Så det är, någon gjorde en pokeball, någon gjorde... Igår, vad fan var det gjorde, så här buns, du vet, asiatiska buns. Jo. Så det är verkligen, det här kommer bli grillspett. Mm. Det är riktigt kul alltså. Mm. Mm. Ja, fan vad kul. Men vad fan, vi kör hårt, gör det grej. Jag sätter mig och njuter i solen. Ja, tack så mycket. Tack. Tjena allihopa. Julius heter jag, 23 år gammal, kommer från Malmö. Idag ska jag bjuda Samuel på turkiska grillspett med en bädd av bröd med lite tomatsås och brynt smör, vitlökskräm och lite annat som ni kommer se. Ja, men tackar. Tack så jättemycket. Vad är det vi dricker här då? Vi jobbar med Absolut Vanilla, sour äpple, lite Sprite och lite isba. Ja. Enkelt. Det där vi är. Nu ska jag låtsas som att jag är Kasper och ska bedöma det här. Ja. Det är en rejäl drink. Ja, men den är tung alltså. Ja. Åh, fy fan, den var fin. Ja, den var jävligt fin. Det tycker jag absolut. Vad tycker du? Jag smakar lika bra som doftan. Ja, jag säger det. Vi ska starta hela Sverige krökar. Det har blivit en drink hos varje person vårt hemma nu. Det är ju fan rekord alltså. Ja. Så det är bra. Ja, men jag ska njuta vidare. Tack som fan. Tack så jättemycket. Ah, men titta vad jag har gjort det här. En vän. En liten nyckelpiga. Vill du komma till pappa? Nej, han försvann. Hur som helst, när vi kommer hit, verkar se... Vet du vad? Riktigt.
riktigt bra känsla. Kan vara bästa känslan jag har fått i det avsnittet faktiskt. När jag kom hem till någon. I och med att jag ser den här old school grillen. Och han står där i sina tofflor. Och verkar bara vara jävligt självsäker på det han gör. Och ska bjuda på någonting som är lite utöver det vanliga. Vi snackar grillspett här. Det låter ju väldigt tråkigt. Men jag tror med rätt komponenter, kryddor och rätt självförtroende. Så kan det här bli jävligt bra. Så ja. Nej, men det är inga konstigheter med det här. Då lägger vi in spetten ut på grillen. Och jag använder en sån här som man egentligen har för fisk när man grillar spetten, för att annars så trillar de bara igenom grillen. Så det har hänt alldeles många gånger. Sen är det ju även lite grillat bröd och även lite grillade grönsaker som ska på här, som slänger på nu också. Så. Ja, den här grillen är faktiskt gjord av min pappa. Han har byggt den från scratch, så att det är inte världens mest avancerade grill, men den funkar och den gör det den ska. Aldrig gått sönder, stått här i trogna dagar och än idag funkar den grymt. Nej, men jag älskar matlagning. Det har varit min hobby de senaste 3 åren typ, så att jag har egentligen hållit på med det. Det och dricka lite bärs på helgerna, det är väl det som man känner att det som gör livet lite enklare. Men och det här är nog rätt som jag tycker är lite unik och som alla tycker om. Anledningen till varför jag tog detta var för att jag käkade på en restaurang i Stockholm som heter Chock. Som har en kebabrätt där de har typ samma upplägg. Men istället för spett så kör de kebab istället. Och då är det också liksom bröd i botten. Och sen är det även väldigt mycket tomatsås, kebab, en vitlöksklick med, eller en kräm av vitlök. Och sen brynt smör över hela. Så det är lite en egen touch på det, men väldigt liten då. Jag tog även också en köttfärs som har extra fetthalt. Just för att ja, köttet blir alltid godare än när man har högre fetthalt i det, tycker jag. Men så att det är en nötfärs med 20% fetthalt. Och fy fan! Mm. Och vad det luktar gott! Eller hur? Åh, herregud! Mm. Det är liksom, nu är det back to the old basics. Ja, det här gillar jag. Mm, det är bra. Men är det tanken att spetten ska vara i bradet då? Sen ska du som en rulle eller hur? Nej. Nej. Ja, det är lite tilltugg kanske. Lite tilltugg. Ja, nej, men du får säga. Det är liksom ett komplement till jätten. Ja, just det. Om det här liksom skulle vara det enda du bjuder på. Alltså bara det här som är här nu. Ja. Så hade det varit fucking nice. Men jag antar att du har lite mer grejer som gömmer sig där inne. Det har jag. Ja. Det ska jag visa snart. Ja. Jag var ju luktat precis på käket där och det både ser och alltså lukten, återigen där, när den dagen YouTube fixar en sån här luktfunktion som man kan skicka in till er, då kommer ni förstå alltså. För det här var riktigt jävla, det luktar riktigt jävla bra, jag har inte käkat den. Och om det smakar i närheten av vad det luktar, då är vi hemma. Jag tror att vi har dem då. Precis, så. Nu ska vi hacka upp brödet i lite mindre bitar. Sen efter det ska vi lägga på tomatsåsen. Nu ser inte det här jättemycket ut, men den är jäkligt god. Det är egentligen bara lök, tomatpuré, grönsaksbuljong och lite salt. Och sen för att få en lite tjockare använt majsena. Och sen kommer det brynta smöret här då. Jag vill inte ha för mycket. Då var det klart. Ja, men det känns väldigt bra. Jag är väldigt spänd att få höra på vad han tycker om maten. För jag tror att det faller i hans smaker, men man vet ju aldrig. Oj, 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 oj. Wow! Visst. Vad har vi här? Det är då, först är det bröd. Tunt skivat, grillat och sen är det en tomatsås på, turkiska grillspett, toum som det heter, vet inte om jag uttalar det rätt, men det är en libanesisk vitlökskräm. Sen har du en grillad tomat, grillad grön peppar och sen brynt smör över hela. Fy fan vad trevligt, det här är, jag tror inte jag käkar någon liknande, men vill man ta lite av varje här eller ta lite av allting. Ta lite av allting. Mm. Och så bara smäller man i sådär. Exakt. Fy fan vad trevligt. Oh. My god. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Kul. Mm. Köttet är ju otroligt. Det är en köttfärs på, det är 20% fetthalt. Mm. Ni gjorde det här igår. Mm. Och då glömde ni en komponent som var
väldigt viktig, fick jag höra. Vad var det? Det var vitlökskrämen. Okej. Okay. Yes. Den var egentligen det enda som vi missade igår. Fattar. Vi hade slut på olja för att göra den. Mm. Men allt annat hade vi. Och det går väldigt snabbt att göra också. Så att om man gör detta hemma liksom. Du har redan sinnessjukt gott. Tack. Alltså nej, men alltså på riktigt. Det är riktigt, riktigt bra. Ja, tack. Jag försöker... Det är lite svårare i den här serien som jag kör nu. Förut körde jag burgare, då är det så här ganska lätt att så här bedöma vad som är den bästa början. Mm. Nu blev jag bjuden på 4 olika rätter. Mm. Det är så här, vad är bäst? Jag vet liksom inte. Men vad fan, det här är ju sinnesskydd. Okej, förutom sån här typ av mat, vad kör du annars? Vad brukar du laga? Alltså, jag lagar allt möjligt egentligen, men pasta är ju en sån svag punkt som såklart man älskar att laga. Det är ju jäkligt roligt att laga, det är enkelt. Det är ju ofta billigt också för mig som är student till exempel. Mm. Men annars är det också mycket grillat, hamburgare. Gillar även fransk mat. Alltså laga fransk mat. Ja. Det är egentligen allt möjligt. Ja men kul. Mm. Det här är fan. Jag vågar nästan säga att det här är bästa. Seriöst? Ja, det är bästa. Ja. Nej men det är det. Nej men det är helt otroligt. Det är helt otroligt. Ja, fan så, kul. Ja men alltså så mycket smak i allting. Och allt bara crunchet från brödet och du vet, ser fint ut också. Det är, för när du skrev spetten, alltså jag ska bjuda på så här spett liksom, köttspett. Så här, det låter ju kanske inte så jättenice om du tror jag menar. Mm. När man väl får se det här, du hör allting och förstå vad som är på tallriken och pilla i sig det. Det är en helt annan grej. Mm. Alltså verkligen. Mm. Jag ska avnjuta vidare här. Vi låter dig göra det. Så, men jag vågar nästan säga att det är det bästa. Shit. Så jävla bra jobbat. Tack så mycket. Tack. Ja men jag hade nog en aning om att han skulle tycka om det. Men inte att man skulle bli bäst. Det trodde jag inte. Nej, faktiskt väldigt kul. Och jag blev faktiskt nästan lite chockad när han sa att han tyckte att det var så pass gott. Jag gjorde det för mina kompisar igår. De hade ju liknande reaktion som Samuel hade. Att det var supergott och att det var bland det godaste de ätit. Men sen kanske de bara sa det för att de ville stötta mig. Ja, hörni, det var riktigt jävla bra käk. Alltså det var... Nej men helt ärligt nu, vi ska vara ärliga med varandra. Återigen här, när grejer smakar mycket. Och förmodligen så har han ju då kryddat jävligt bra. Och alla komponenter gifter sig som fan med varandra. Det är som handen i handsken. Jag tror och jag vågar nästan säga att det här är det bästa i det avsnittet. What to say? Jag vet inte. Det känns som att det är simpelt. Fast det kanske inte är. Jag har ingen aning. Det var hur jävla gott som helst. Alltså ärligt talat, det var riktigt jävla bra. Det är min kommentar. Ja. Ja, där någonstans är vi. Jag måste säga att du, grattis. Du är fan bäst i Malmö alltså. Tack så jättemycket. Nej, men alltså det var helt otroligt gott alltså. Ja, tack. Så jag vet inte riktigt vad man hade kört bättre. Alltså, jag brukar alltid ställa en fråga, men om du, vad tror du? Jag tror det enda i så fall är att jag hade velat ta tomatsåsen lite lösare. Okej, så att det liksom sjunker in i brödet. Jag fattar vad du menar. Men jag tror inte det behövs. Nej. Det var sjukt bra. Ja, okay. Så jag lägger till. Jag har tyvärr ingenting med mig idag. Nej. Det är helt tomt där. Så jag kommer lösa lite leveranser till det. Med lite goga, lite nockor, lite bars och lite allt möjligt skit. Tack så mycket. För det känns ju jätteotrevligt att komma hit och käka och inte bjuda någonting tillbaka. Så jag löser någonting. Vad kul att bjuda dig. Ja. Så jag säger tack och hej. Har du några sista ord vi vill säga till folket? Nej, det var jäkligt kul att bjuda dig på mat. Ja. Känner jag bra. Ja. Nej, men tack som fan då. Ja, tack det, står en, det står en gul Porsche där. Så jag tänkte faktiskt hoppa in i den och... Ja så. Racea vidare. Ja så. Så tack som fan. Tack själv. Ha det bra. Hej. Ja. Hoppar vi in här. Så försvinner vi. Så får jag säga tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att subscriba, prenumerera. Det är samma sak på två olika språk. Vi hörs.